allihopa och varmt välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag så ska vi prata favoriter. Jag har plockat ut 22 produkter från 2022 som jag antingen testade och förälskade mig i under förra året, eller helt enkelt produkter som jag har haft i min kollektion tidigare men som jag använde extra mycket under förra året. Jag ska helt enkelt prata om de produkter som jag kommer minnas 2022 med och som jag varmt kan rekommendera till er om ni inte har testat dem ännu. Jag har främst smink, för det är ju det som jag tycker är roligast, men jag har även lite hudvård och en parfym. Så jag tänkte att vi börjar med det som inte är smink. Och då kan vi ta och börja med parfymen. Och har ni tittat på mina tidigare videos så kan ni då gissa vilken det här är. Det här är Escada Cherry in Japan. Det här var ju årets doft från Escada och jag älskar den här. Jag köpte ju den här alltså typ i våras och ni ser ju att jag har redan använt mer än hälften. Den här doftar typ exakt som en annan doft som Escada har haft för många år sedan som hette Cherry in the Air. Och det var en av mina absoluta favoritparfymer. När jag tog slut på den så blev jag så himla ledsen och jag har saknat den sedan dess. Så när den här parfymen skulle släppas så blev jag så himla taggad. För jag tänkte, tänk om den här liksom påminner om Cherry in the Air. Och det gör den verkligen. Alltså de kanske inte är identiska, men de är väldigt lika varann. Och nej, men jag bara älskar den här doften. En stor favorit. Alltså det här är typ en av mina favoritdofter någonsin. Den doftar liksom så här friskt och sött, men inte för sött, utan ändå lite så här, inte liksom sötsliskigt. Alltså många av Escadas sommardofter kan dofta väldigt så sött och fruktigt så att man liksom bara känner att de typ passar på sommaren. Men det här är en sån doft som ändå känns som den passar året om, för den är ändå väldigt frisk just av den här liksom körsbärsdoften. Ja, jag är inte så bra på att beskriva dofter, men det här är definitivt min favoritdoft från 2022 i alla fall, det kan jag säga. Sen så har jag två stycken hudvårdsprodukter från Dr. Circle, och om ni har tittat på förra årets videos så kan ni nog även här gissa vilka produkter jag ska prata om. Till att börja med så har vi deras Vegan Kombucha Tea Essence. Alltså jag har ju pratat om den här innan så jag vet liksom inte hur mycket jag ska upprepa mig, men alltså vilken fantastisk produkt det här är. Det här är en superhypad produkt och jag har full förståelse varför. Det här är alltså ett essens. Det är en produkt som man använder typ mellan toner och serum. Så ifall man använder en toner så liksom rengör man ansiktet, sen tar man toner, sen tar man den här och sen tar man serum. Sen beror det ju helt på hur många steg man har i sin hudvårdsrutin. Jag till exempel använder ingen toner just nu, så jag kör bara rengöring och sen slänger på den här och därefter ett serum. Strunt samma. Det här essenset ger så mycket fukt till huden och jag har torr hy. Och alltså min hy älskar den här. Den bara liksom slurpar i sig den här produkten och blir så mycket mer återfuktad och fin och plumpad. Och ja, men ni fattar. Älskar den här produkten. Det här är min andra flaska som jag är inne på nu och jag är snart halvvägs igenom. Det här har liksom blivit en av få holy grail produkter för mig när det kommer till hudvård. Jag är ändå ganska så, alltså jag har vissa favoriter när det kommer till hudvård som jag liksom ändå köper om och om och om, men inte jättemånga, utan oftast så testar jag nytt och liksom tar det som jag ändå har hemma, eller liksom jag har inte jättemånga hudvårdsprodukter som verkligen är fasta, att just de här köper jag om och om igen. Men den här, alltså det här är en sån produkt som jag bara tror den kommer bara leva i mitt badrumsskåp för evigt typ. För den är så fantastisk. Den andra produkten från Dr. Circle är det här solskyddet. Det är deras Hyal Youth Moist Sun. Den här släpptes i år. Jag testade den för första gången under våren och sommaren. Och jag blev förälskad direkt. Jag har tidigare haft ett favoritsolskydd, eller jag har haft två stycken favoritsolskydd. Först så var det Ritual solskydd och sen så var det ett från Garnier. Båda de tycker jag jättemycket om fortfarande, men det här, alltså det slår ingenting. Det här är så jäkla härligt. Det som jag älskar med den här är att det känns inte ett dugg som ett solskydd, utan det känns mer som ett typ
tjockare serum eller typ en lättare dagkräm. Alltså den är väldigt tunn i konsistensen, den känns så återfuktande på huden. Den är bara så himla härlig. Jag har verkligen total älskat den här. Och den här har verkligen fått mig att bli väldigt duktig på att använda solskydd. För den är så himla enkel att applicera. Den sjunker in snabbt. Den ser jättebra ut under smink. Alltså det är inga konstigheter. Den bara är där och den är bara perfekt. Vi går vidare till smink och jag tänkte att jag kunde börja med att prata om basprodukter. Och jag har faktiskt inte så många basprodukter i år, för vad gäller foundations och så har jag typ älskat alla mina foundations. Alltså jag har inte haft någon så här speciell favorit som jag använt mer än de andra, utan jag har liksom varierat mig ganska bra med mina foundations. Men en basprodukt som däremot har stått ut lite i år, det är faktiskt den här primern från Beauty Act. Det här är deras Radiant Skin Primer och det här är en sån här ljusreflekterande primer som har bara lite såna ljusreflekterande pigment i sig, vilket gör den väldigt så glowig. Och jag älskar looken som den här ger. Den är så himla fin att liksom lägga under foundation så att man bara får lite extra glow som lyser igenom. Den känns även lite så återfuktande och jag upplever även att den får sminket att hålla på plats bättre. Så den här har jag faktiskt tyckt jättemycket om och kommer definitivt sakna den när den tar slut. Jag tänkte faktiskt först säga att jag kommer definitivt köpa om den här när den tar slut. Men grejen är ju att jag ska ju faktiskt ha en no-buy nu under 2023 och jag tror garanterat att den här kommer ta slut under det här året. För jag skulle gissa på att jag har mindre än hälften kvar, det känns liksom inte som att det är jättemycket kvar i den här. Och då kommer inte jag kunna köpa om den här, vilket känns lite sorgligt. Men då kommer det här förmodligen vara en produkt som jag kommer köpa om sen nästa år. När jag har använt upp några fler primers också förhoppningsvis då. Ja, hur som haver, vi går vidare. Jag har en till ny favoritprodukt och det är den här. Det här är ju då alltså Smashbox som tog över Beckas produkt. För Becka var ju ett annat skönhetsmärke som gick i konkurs, men Smashbox tog då över några av deras så liksom kultprodukter. Bland annat deras Under Eye Brightening Corrector. Det här är alltså en så korrigeringsprodukt till ögonen, eller för att använda under ögonen. Den är lite så peachy i färgen som ni kanske ser. Och även den har lite så typ ljusreflekterande pigment i sig. Som gör att den liksom ljusar upp och döljer mörka ringar väldigt bra. Jag är en sån där person som har väldigt tunn hud vid ögonen. Jag har väldigt synliga typ blodådror och så. Så jag är naturligt ganska mörk under ögonen. Jag har liksom alltid varit det även som barn. Och det här måste jag nog ändå säga är den bästa produkten som jag har testat för att liksom dölja det. Det är fortfarande, som ni förmodligen ser, tycker inte jag i alla fall, att det döljs helt och hållet, utan jag ser fortfarande lite mörkare ut under ögonen. Men av de produkter som jag har testat så måste jag faktiskt säga att det här är den bästa. Och jag tycker att den är superfin på och den är så lätt att arbeta med. Den liksom, vad ska man säga, blandas in väldigt fint och lätt i huden. Och ja, jag bara tar lite på fingret så det liksom värms upp av min hud. Och sen liksom bara duttar in den under ögat. Så jag tycker att det blir väldigt, väldigt fint. Så det är också en ny favorit från förra året. Jag har även hittat en ny favoritprimer för ögonskuggor. Alltså en ögonprimer. Och har ni hängt med så vet ni precis vilken det är. Det är ju Glossgods ögonskuggsbas som heter That Base Crease Killer Eyeshadow Base. Jag minns inte när jag köpte den här om det var i slutet av 2021. Eller om det var typ i början av 2022. Jag minns faktiskt inte riktigt. Men det jag kan säga är att sedan jag fick hem den här så har jag inte använt en enda annan primer. Jag tycker att den här är så himla bra. En grej som jag älskar med den, det är att den är färgad. Jag har färg nummer... Ja, bra fråga. Jag tror inte det står på den. Men jag tror det är nummer 3, om jag inte minns fel. Den är ändå ganska pigmenterad. Ska se, där ser ni den.
Och liksom när man drar ut, som ni ser, så är den ju ganska pigmenterad. Den här är lite kallare i tonen, så det är den som jag har, strunt samma. Det jag gillar med att den är färgad är precis som jag nämnde tidigare. Eftersom jag har ganska tunn hud vid ögonen, har mycket synliga blodådror och så. Så vill jag gärna liksom jämna ut huden på ögonlocken innan jag börjar använda ögonskugga. Och förr i tiden när jag hade en annan primer, för jag har under typ större delen av mitt liv skulle jag säga, men under större delen av den tiden som jag varit intresserad av smink, så har jag använt Urban Decay's Primer Potion. Det är också en skitbra primer, men den är mycket tunnare i formulan. Och då har jag liksom velat grunda med lite concealer och lite puder innan jag lägger primer. Men med den här så behöver jag inte det, för den här är så pass pigmenterad så den kan bara slänga direkt på ögonlocken. Den får ögonskuggorna att bli mycket mer pigmenterade. Den får ögonskuggorna att sitta på plats. Jag har inte haft några problem med att ögonskuggor inte har suttit på plats. Det hade jag visserligen inte med min förra primer heller. Men som sagt, det som jag gillar extra mycket med den här är just att den är pigmenterad och färgad. Men den är inte heller alltså för tjock. Alltså den är ändå ganska liksom lätt att jobba ut på ögonlocket. Och, för där kan jag ändå känna med andra så färgade primers att det kanske då är att de är lite för tjocka. Men den här, ja, men den här är bara perfekt. Jag tycker jättemycket om den. Ska vi kanske ta och fortsätta prata om ögonprodukter när vi ändå är vid ögonen? Och ska vi ta och börja med det roligaste då, nämligen ögonskuggspaletter? Det är ju min absoluta favoritprodukt när det kommer till smink, som ni vet. Och jag har självklart ett gäng favoriter även från 2022. Vi kan ju börja och fortsätta prata om Gloss Guards. Som ni nog vet, om ni har följt mig, så är Gloss Guards ett av mina absoluta favoritmärken när det kommer till just ögonskuggor. Och de har ju under 2021 och 2022 släppt de här fantastiska effektpaletterna. Och det här är definitivt favoriter hos mig det här året. För alltså jag kanske inte använder de här paletterna jättemycket på egen hand. Men det är så ofta som jag går in i de här paletterna och bara liksom plockar någon skugga här och där till olika looker. För de är så himla fina. Och det är ju lite så jag tänker att de är tänkta att använda också. För det här är alltså då paletter som bara har skimmerskuggor i sig. Skimmer, metalliska skuggor, duokrom. Alltså så här skiftiga skuggor, och jag älskar det. Om ni inte har sett dem tidigare så kan jag bara gå igenom och visa dem lite snabbt. Vi har här Gal on the Moon, som jag skulle säga är definitivt en av mina favoriter. Den är lite mer typ blå, grön, lite lila. Magiskt fin. Sen så har vi Gal on Mars, som är lite mer typ lila, varm i tonerna, lite bronsigt, lite rött, lite mer den typen av toner, också superfin. Och sen de som släpptes i år, så har vi då Dancing in the Sky, som är en grön effektpalett, men den har även lite inslag av typ lite mer blåaktigt och så också. Den här är också så magiskt fin. Alltså hela den här raden har jag använt så mycket. Jag bara älskar de här. Och även den här. Nej, jag ska inte prata så mycket om dem. Men alltså, de är så fina, de här paletterna. Och sist men inte minst så har vi då Look for Rainbows, som är en lite mer regnbågseffektpalett. Så den har lite mer blandade färger. Lite blått, lite rosa, lite grönt, lite gult, ja, lite lila. Ni ser ju. Som sagt, magiskt fina paletter. Ja, det här är verkligen en sån där produkt som bara ger det där lilla extra. Och för mig som har en så pass stor sminkkollektion, jag har väldigt mycket ögonskuggor sedan innan, så är det här någonting som verkligen adderar något extra till min kollektion. Så jag totalt älskar de här, och jag ser fram emot att fortsätta använda dem väldigt mycket även i år. En till favoritpalett från Gloss Guards det här året var Lyche. Det här var paletten som de släppte tillsammans med Brow Felicia. Och den här släpptes, jag vet inte om det var i somras den släpptes, men jag vet i alla fall att jag fick hem den
i samband med att jag ganska nyligen hade blivit föräldraledig eller blivit tvåbarnsmamma. Och då hade jag liksom inte jättemycket tid att lägga på smink, men de gånger som jag ändå hade lite tid så älskade jag att använda den här paletten, för det här är typ den perfekta paletten när man vill bara göra någonting väldigt snabbt, enkelt, men som blir väldigt fint. Den har jättefina så mer neutrala skuggor, men i liksom lite olika nyanser, olika toner. Och jag tycker jättemycket om det. Plus att den har den här helt magiska mörkrosa skuggan i mitten som jag också älskar. Så ja, den här har jag helt enkelt använt väldigt mycket i år. Och tycker jättemycket om det. Jag är liksom vanligtvis inte den som kanske gör de här liksom snabba, enkla vardagssminkningarna. Men gör jag det så är det definitivt den här paletten som jag kommer gå till. För att den är verkligen perfekt för det. Tummen upp. En palett som jag kanske inte hade förväntat mig att förälska mig i så mycket som jag gjorde, det är faktiskt den här paletten från Huda Beauty. Och det här är deras Rose Quartz palett. Den här köpte jag, jag tror att jag fick hem den här precis i början av det här året, eller om det var precis i slutet av förra året, för jag tror jag hittade den på mellandagsrean förra året. Skitsamma. Jag har älskat den här, alltså jag har använt den här väldigt, väldigt mycket i år, både i början av året men även lite så här till och från resten av året också. Jag använde den senast för bara liksom några veckor sedan. Jag tycker så himla mycket om den. Grejen är, jag älskar lite så kallare toner när det kommer till mer neutrala skuggor, vilket den här har, men den har även lite så roliga, mer färgglada färger, lite lila, lite rosa, och framförallt så har den lite så spännande, unika skuggor, typ som den här Blissful, är bara så fin. Oh, ni ser ju, jag älskar den här typen av skuggor som man bara så här, blicken bara dras till dem när man tittar på den här paletten liksom, och jag älskar den typen av skuggor. Det här var också första gången som jag testade ögonskuggor från Huda Beauty, och formulan på de här var så himla fin, så lättarbetade, så pigmenterade. Ja, bara magiska. Och sist men inte minst så har jag självklart även hela från Odens Eye. Det här var paletten som de släppte i samarbete med Angelica Nyqvist. Och det här är en så himla fin palett. Angelica Nyqvist vet precis vad hon gör när hon skapar ögonskuggspaletter tillsammans med märken. För att båda de paletterna som hon har skapat tillsammans med märken är två av mina absoluta favoritpaletter. Och som sagt, det här är en av dem. Den andra var den som hon släppte tillsammans med Kaleidos. Och den älskar jag också supermycket. Det som jag tycker så mycket om med den här paletten och även Kaleidos-paletten är dels mixen av ljusa och mörka skuggor. På så sätt så vet jag att jag och Angelica har ganska liknande stil vad vi gillar på smink. Hon gillar att kunna liksom ha ganska dramatiska mörka luckor. Jag gillar precis samma sak. Så precis som jag vet att hon brukar gilla liksom kontrasten mellan ljust och mörkt, gör även jag det i en palett. Så därför är det inte jättekonstigt egentligen att jag tycker om hennes paletter väldigt mycket, eftersom hon tänker lite liknande som jag gör med mina sminkningar liksom. Och även här, precis som jag nämnde med Rose Quartz paletten, har vi några sådana här unika spännande skuggor som ögonen liksom bara ding dras till, typ Double Sided, som är en helt magisk så skiftig skugga. Den skiftar typ i gult, vitt, eller så här silver, lite mer guld, lite mer peach. Den är så himla fin. Och även River, nu ska vi se här, där också en så magisk skiftig skugga. Den här paletten är bara så himla fin och har också varit en stor favorit i år. Sen så har jag ju faktiskt även varit väldigt förtjust i Gloss Gods pigment det här året. Och jag plockade faktiskt fram ett som jag blev extra förälskad i år. Och det är ju Cloud Chaser. Jag kan lägga upp en sminkning som jag gjorde med den här. Det är bara så vackert. Alltså så här ett riktigt typ härligt pastelligt pigment. Det typ skiftar i rosa och blått och lite guld. Och ja, men det är bara så fint. Och överlag så Gloss Gods pigment är otroliga. Alltså de är så himla vackra. Jag vet att jag har nämnt det många gånger. Jag är inte jättebra på att plocka fram och använda den här typen av produkter. Jag vill gärna ha liksom mina paletter och kunna liksom arbeta med dem.
Men nu, det här året, när jag ändå har haft en hel del av Glossgods pigment, så har jag ändå varit väldigt svag för att plocka fram och använda dem. För de är så himla fina. Har faktiskt också ett pigment från Glossgods på ögonen idag som jag testade för första gången. Nu ska jag se, jag tror att det heter Lollapalooza, om jag inte minns fel. Ja, precis. Det var en av dem som jag fick i den här mysteryboxen från Glossgods. Super, super fint även där. Så Glossgods pigment får också tummen upp från mig det här året, eller 2022. Jag har även en eyeliner som definitivt har stått ut det här året och som sjukt nog har hållit hela det här året. Och det är Huda Beautys Life Liner Quick and Easy. Jag var liksom kanske inte 100% övertygad om att jag älskade den här när jag använde den i början. Men nu efter att ha använt den här hela året så känner jag väl lite så att jag nog inte kommer vilja använda så många andra eyeliners, för jag tycker att den här är så himla bra. Det sjuka är att idag så kände jag att den här börjar ta slut, alltså att den börjar liksom bli, att färgen liksom börjar torka ut. Och som sagt, då har jag alltså använt den här i ett år nu. Så hållbarheten är grym. Jag har faktiskt tack och lov en ny sån här hemma, för att jag fick en i min Sephora-kalender som jag hade nu under julen. Skitsamma, det som jag gillar med den här eyelinern är dels att spetsen är så himla tunn, så det är väldigt lätt att arbeta med den. Liksom, man får produkt där man vill ha den. Jag gillar också att den inte läcker ut så mycket i så här, alltså i huden liksom, för jag har ändå ganska så vad ska man säga, mycket hud på ögonlocken, alltså ni vet så här att det kan liksom åka ut i, som i små ådror typ. Fattar ni vad jag menar? Jag vet att jag har kunnat beskriva det här så mycket bättre förr, men jag kommer inte på hur man beskriver det på bästa sätt. Jo, att den liksom flyter ut i typ fina linjer. Jag tror ni fattar vad jag menar. Den här gör typ inte det. Den sätter sig verkligen där man vill ha den. Och den sitter sjukt bra på, alltså det här är ofta den produkt som sitter kvar sist när jag tvättar bort mitt smink, och som jag liksom får jobba lite extra för att få bort. Så hållbarheten är också fantastiskt bra. Så ja, en skitbra eyeliner helt enkelt, som jag är väldigt glad att jag har en backup av, för att jag vill gärna fortsätta använda den även i år. Vad gäller mascaror så är det faktiskt mascaran som jag använder just nu och som jag testade i slutet av året som har stått ut lite extra mycket för mig i år. Och det är Swedes Cloud Mascara, som ser ut så här. Jag älskar borsten på den. Den är väldigt lättarbetad, den ger volym, den ger längd, den sitter bra på, den fäller inget under ögonen. Den är så himla fin. Definitivt en mascara som jag hade kunnat tänka mig att köpa om när den tar slut, om jag inte var på en no-buy nu. Har även en brynprodukt som jag har tyckt väldigt mycket om i år, och det är Anastasia Brow Freeze. Det här är ju alltså typ en bryngelé, eller brynvax eller vad man ska säga, som verkligen får brynen att sitta på plats. Jag har använt den här typ hela året och tycker att den är skitbra. Bara liksom borstar igenom den här i brynen och mina bryn håller sig liksom mer uppåt som jag gärna vill ha dem under hela dagen. Så skitbra produkt, också skitglad att ha den, och även den här har jag faktiskt en backup på, vilket jag är väldigt glad över nu när jag går in i ett no-buy-år. Sen så har jag faktiskt en hel hög med bronzers och rouge, vilket ändå känns som det är lite ovanligt för att vara mig. Men ja, jag tänkte att vi kikar först på de som jag använder väldigt mycket under första delen av året. Och då har vi till att börja med Kaleidos Charisma Contour Palette. De här finns dock inte längre att köpa, för de har bytt ut de här produkterna mot en annan typ contour palettprodukt nu. Vet inte om det är samma puder i dem som det är i den här, men jag hoppas det, för att nu har jag faktiskt en helt ny oöppnad sån här, men om jag tar slut på båda dem så skulle jag nog ändå kunna vilja köpa om samma, vilket jag ju då inte kommer kunna. Så jag hoppas ändå att det är samma puder i de nya. Är det någon som vet det? Berätta gärna nedanför i så fall. Hur som helst,
Den här bronsen tycker jag så himla mycket om. Ni ser ju, alltså ser ni den där pärnen liksom. Jag har använt den här otroligt mycket. Tycker också jättemycket om kontorpudret. Det här däremot använder jag typ aldrig. Men jag använder inte den typen av produkt, så det är därför. Men både kontorpudret och bronzingpudret, men framförallt bronsen, har jag använt så otroligt mycket i år. Och älskar det. Alltså det är en av mina absoluta favoritbronzers. Så himla fin. Den är ganska ljus också. Jag gillar inte för mycket bronzer. Och sen så har jag ju ganska ljus hy. Så jag behöver en ganska ljus bronzer. Och den där, ja men den är bara så bra. Lättarbetad, fin på, blir inte för mycket. Ser väldigt bra ut helt enkelt. Sen så har jag ju faktiskt den här bronsen från Huda Beauty. Det är deras Glowish Soft Radiance Bronzing Powder i färgen 02 Medium. Och den här har jag framförallt älskat mer typ under sommaren. För det här är en lite så lystrig bronser. Alltså jag skulle inte säga att den är skimrig, det är den nog inte. Men den har liksom lite typ lyster till sig. Och den här använde jag så himla mycket under sommaren, för den var så himla fin. På. Alltså den är jättefin på överlag, men just under sommaren framförallt så är den magiskt fin på. Så det här har också blivit en stor favorit. Lite kul ändå, för att jag har inte varit en sån här bronzer-tjej direkt och har liksom hållit mig till typ samma bronzers för alltid typ. Men som sagt, i år så, och alltså senaste åren har jag ändå vågat liksom testa lite nytt. Och då som sagt hittat nya favoriter. Så jätteglad att jag har den och har upptäckt den också. Sen så har vi definitivt ett rouge som jag har använt väldigt mycket under det här året. Och det är faktiskt också det rouget som jag hade med i min Project Pan i år. Så här får ni en liten sneak peek. Det här är då från Colourpop och det är deras Extra Glazed Cheek Palette. Och det här rouget som jag älskar, nu har hela den här förpackningen gått sönder för jag har använt den så mycket. Men den färgen som jag älskar är då Pink Velvet som är här uppe. Undrar om inte jag hade med den här paletten även i förra årets favoriter. Jag tror det, för att jag älskar verkligen det här rouget. Men som sagt, den här var med i min Project Pan och som ni ser så har det blivit en pan. Alltså jag har använt det här rouget så himla mycket. Jag vet inte ens om ni ser, men jag, alltså det är så, liksom det går ner så mycket där. Så jag tror att när panen kommer växa och bli större ganska fort. Jag har tagit en liten så paus från den här efter att jag lyckades göra pan på den. Men det är också för att jag har hittat lite nya favoriter också som jag ska prata om här. Men jag total älskar det här rouget. Så här ett jättefint, bara lite typ varmare rosa rouge. Men ändå väldigt ljus i färgen. Som bara ger liksom sådär ett litet glow till kinden och liksom en rosa hint. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det, men det är superfint på i alla fall. Men sen var ju alltså 2022 året när jag helt plötsligt började använda krämprodukter. Alltså vad hände liksom? Jag har så länge gått och sagt liksom, krämprodukter är inget för mig. Jag kommer nog aldrig fastna för krämprodukter, bla bla bla. För jag menar krämprodukter, nu pratar jag alltså typ bronzer och rouge och så vidare. Det har ju ändå varit en hype ganska lång tid. Och jag har väl testat några sådär fåtal produkter och liksom såhär, alltså, det är väl helt okej, men jag orkar inte hålla på och balta med sånt liksom. Jag mest tyckte det har varit jobbigt, jag har velat hålla mig till mina puderprodukter liksom. Men så nu i slutet av året, för det här har ändå inte pågått så länge, det är typ bara de senaste månaderna. Men i slutet av året nu så testade jag några krämprodukter eller flytande produkter. Och jag har inte använt något annat sedan dess. Alltså jag är förälskad. Och jag trodde aldrig att det skulle hända mig. Jag trodde inte att jag skulle bli en sån här person som använder flytande produkter i ansiktet. Förutom foundation och concealer och så. Men ja, de här produkterna är helt enkelt magi. Så vi kan ju börja med bronsen. Och det är ju då alltså Milk Makeup Matte Bronzer Stick i färgen Baked. Det är den bronsen som jag har idag. Den är väldigt så naturlig, lättarbetad. Alltså jag vet att jag gjorde en first impression typ eller så. En sminksnacksvideo när jag testade den här första gången. Och jag var så här, alltså jag blev så imponerad på direkten. Och som sagt, jag har inte använt någonting annat
i princip sen jag testade den. Jag älskar den här bronsen. Jag tycker den är så fin och just, ja men det går så enkelt och smidigt att bara jobba in den här i huden och det ser så naturligt och fint ut. Alltså jag älskar den. Jag köpte den här just för jag tänkte så här, men ska jag testa en krämbronzer så ska jag testa den som typ alla pratar om, och det är just den här. Och jag förstår ju varför alla pratar om den, för den är magisk. Alltså så himla fin produkt. Undrar hur många gånger jag har sagt magisk i den här videon. Jag ber om ursäkt om jag låter som en papegoja som bara upprepar mig. Men som sagt, det här är mina årsfavoriter och det är många magiska produkter här. Helt enkelt. Så är det. Jag slänger ju med en liten bonus här, för att sanningen är att jag bara hunnit använda det här rouget 2 gånger, så det känns lite så här fuskigt att lägga med den i en årsfavoritsvideo. Men jag fick ett rouge från Milk i min Sephora-kalender också. Det här är då alltså deras lip and cheek. Åh, kan man använda det på läpparna också? Det hade jag inte ens en tanke på. Men i färgen Work. Och det här är då alltså en... alltså ett likadant stick men ett rouge istället. Och det här rouget var så himla fint. Och precis som, vad heter det, bronsen, så alltså så himla lätt jobbat och snyggt och glowigt. Och jag bara älskar den. Och färgen, alltså den är så fin. Alltså den gav verkligen de perfekta så här typ kalla kinderna. Ni vet så här vinterkinder liksom. När man är ute i kylan och får lite så... naturligt rouge helt enkelt. Det gav typ den perfekta den färgen. Jag använde den här, jag tror det var på julafton som jag använde den första gången om jag inte minns fel. Och jag blev kär direkt. Tyckte att färgen var fantastiskt fin. Så jag slänger med den som en liten bonus, även fast jag faktiskt bara använt den typ 2 gånger. Men de rougen som jag verkligen har förälskat mig i under 2022, det är ju Gloss Gods. Deras flytande rouge. Jag vann det här rouget. Det är färgen Sweetie. I en tävling. På Instagram. Och bestämde mig för att testa. Och även där. Alltså, såg ni den videon så vet ni reaktionen jag fick. Och det var liksom där förälskelsen började. Och jag har använt det här rouget så mycket. Sen i min mystery box från Gloss Gods så fick jag den här färgen som heter Bubby. Och sen jag fick den så har jag typ bara använt den. För det här är verkligen typ min typ av färg. Det är den här jag har på kinderna idag. Dock så har jag faktiskt, nu får ni också en liten så här bonus. Det här är kanske inte tekniskt sett en ny favorit, för det är en, alltså jag har bara testat den här 2 gånger och jag har bara testat den i år. Men idag och senast jag sminkade mig också så applicerar jag först det här flytande rouget, alltså Bubby från Gloss Gods. Och sen gick jag över det med LH Cosmetics nya rouge duo. Det här är deras Duo Dimension och jag har färgen som heter Area. Som är lite mer typ så måvig rosa. Och då gick jag över med den här ljusa rosa på den. Och det här är ju då alltså ett vanligt puderrouge. Men den här är bara typ en väldigt kall, glowig produkt. Ljusrosa. Och de två tillsammans blir så himla fina. Alltså den kombon, magi. Nu börjar jag prata om magiska produkter igen, men ja. Ni vet. Jättefint verkligen. Men som sagt, de här rougen... så fantastiska. Så lättarbetade. Blir så här, bara så här glowiga och fina på kinderna. Jag är kär. Jag är kär. Som sagt, jag har typ bara använt de här rougen de senaste månaderna när jag har sminkat mig. Och liksom, titta, den här syns ju till och med att den är använd liksom. Ville bara visa det. Så ja. Min stora kärlek från 2022 måste jag nog ändå säga är de här. Min liksom så här stora nya kärlek, om man nu kan säga så. Sist men inte minst så vill jag även slänga med några läppprodukter. Och då har vi till att börja med mina Kaleidos Cloud Lab Lip Clay. De här är jag ganska säker på att jag hade med i förra årets favoriter också. Men de har hängt med även det här året. Jag kan inte direkt säga att jag har några så här... favoritfärger. Självklart har jag vissa färger som jag dras mer till. Men jag bara älskar formulan på det här. Det här är alltså flytande läppstift. Som blir matta. Och de är väldigt så typ mossiga. I formulan. Så enkla. Alltså så enkla att applicera. Pigmenterade. Känns fantastiska på. Jättebra hållbarhet. Alltså jag älskar dem. Det har blivit mina favorit
favoriter när det kommer till flytande läppstift. Och som sagt, jag tror jag hade med dem även förra året, men även det här året så har de varit mega favoriter, så jag ville nämna dem även nu. Sen så har jag en till typ så återkommande favorit, och det är från LH Cosmetics, deras Fantastic, och det här är färgen Pink Opal. Jag har redan tagit slut på ett sånt här läppstift, flera sådana här läppstift till och med, men det här är typ mitt absoluta favoritläppstift någonsin, så jag var tvungen att nämna den även i år. Bara så en typ rosabrun, jättefin färg. De är så sköna på läpparna. Känns typ som läppbalsam. Jättemjuka, glossiga. Alltså, har ni inte testat LH Cosmetics Fantastics så måste ni nästan göra det. För de är så härliga tycker jag. Perfekta typ så vardagsläppprodukter. Sen en ny läppfavorit har jag faktiskt också från i år. Och det är läppstiftet från Natasha Denona. Den här testade jag också i liksom andra delen under året. Det här är hennes My Dream Lipstick Voluptuous Creamy Hydrating Lip Color i färgen Natasha. Och den här är verkligen som den beskrivs. Alltså den är väldigt krämig. Den blir väldigt glossig på. Jättefin, typ så neutral rosa-brun färg. Jag har använt den här jättemycket sen jag fick hem den. Jag tycker den är så himla härlig. Också ett perfekt typ bara så enkelt vardagsläppstift som man bara kan slänga på sig liksom. Men där, hörde ni, så har jag pratat om mina 22 favoriter från 2022. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Berätta jättegärna vilka era favoriter från förra året har varit. Och era tankar om mina utvalda favoriter. Hade ni förväntat er att jag skulle prata om de här? Jag kan ju tänka mig att en del av de här produkterna visste ni nog att jag skulle prata om i den här videon. Men några kanske var lite surprises, vad vet jag. Berätta gärna här nedanför. Och så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa!